Nahum Netabay, dagen efter förlusten mot IFK Norrköping, hur summerar du prestationen från våran sida med lite distans till det hela? Alltså, känslan nu direkt, alltså, någon dag efter, är väl att första halvlek kommer vi inte in alls, inte igång, vi hotar inte dem och vi, ja, men vi är inte tillräckligt aggressiva. Och sen andra halvlek så är det väl bättre. Vi kommer dit, vi skapar chanser, vi trycker till dem. Vi trycker på och försöker liksom komma in i matchen med 2-1 och 2-2, men vi lyckades inte. Så vi har mycket boll, men vi skulle nog utnyttja det mer. Som du säger, första halvlek känns det som att vi har svårt att hota framåt och de låser oss rätt bra. Hur upplever du matchen där ute? Liksom, vad är det som inte riktigt funkar och varför kan vi inte ta oss fram till de här riktigt klara målchanserna? Ja, det är väl den känslan jag också har på plan, att det är ganska låst liksom, att de stänger liksom ytorna ganska bra, är känslan jag har, men jag vet inte, vi får se på videon så. Men det är väl att vi skulle gjort allt snabbare, tror jag, och liksom spela lite mer, lite fortare sida till sida så att det blir hål i mellan lagdelarna, men det blir inte så, och sen så släpper vi till de två målen, så det blir liksom, ja, jag vet inte, lite frustration kanske också i det. Rydström pratade mycket om efteråt att vi inte spelade med samma bultande passion som IFK Norrköping i den första halvleken. Håller du med om det och går det peka på någonting särskilt nu i efterhand så här som vi kanske kunde gjort bättre i förberedelser eller någonting annat? Nej, jag tror inte det har med förberedelse att göra faktiskt. Jag tror inte det. Jag vet inte, det är så svårt att svara på liksom, men det är så det blir ju, att de vinner fler dueller, kändes som. Och liksom, ja, det är väl den känslan man har. Men jag får väl se på video och se om det var så eller inte. Om vi blickar framåt här nu då, så väntar ju IFK Göteborg på Gamla Ullevi på måndag. Vilka delar känner du att ni behöver slipa på här i veckan för att komma bra förberedda till den matchen? Det är väl att, som vi brukar säga, hålla matchen levande oavsett om vi spelar bra eller dåligt. Liksom, att det ska i alla fall vara stå 0-0 så länge som möjligt. Och sen så måste vi slippa i spelet, att vi måste spela snabbare och bli aggressivare så som vi har varit tidigare. Om vi tittar för egen del nu då. Du har varit här nu lite drygt 4 månader i Kalmar FF. Hur tycker du att det har känts för egen del första tiden här med att anpassa sig till nytt spelsystem och nya spelare? Det har varit bra. Det är väl sånt som brukar ta lite tid att komma in i det. Men det har känts bra. Jag har fått stor hjälp från både spelare och ledarna. Så det har varit bra. Det är bara att fortsätta. Stort tack Nahum och lycka till framöver. Tack så mycket.